Vad gör du här? Festar! Det är lördag! Men det där är ju bondens grönsaker! De har ju ni stulit ifrån honom! Bondens? Bondens? Tror du inte att vi var här långt innan bonden kom hit? Tror du inte att det är så att det är bonden som tar det från oss? Jo, om du säger det så. Kom inte hit och ge mig dåligt samvete. Ta en morot istället! Nu är det fest, va? Kom igen nu! Dansa! Dansa? Ja! Men jag vet inte hur man gör! Men slappna av bara! Tänk dig som att du inte har några problem i hela världen! Följ med musik i vatten, ta dig! Har du en pinne i rumpen eller? Du måste lära dig att ta för dig ibland! Det finns ingenting här i världen som du inte kan få! Sträck ut handen och ta det bara! Lär dig ha lite skoj! Okej. Nu börjar det likna något! Det kanske blir en poggare av dig någon dag. Poggare? Ja, det är de där gröna nissarna bakom oss. Jag trodde det var tomtar! En sann poggare tar dagen som den kommer. Oroa sig aldrig. Lev livet i stunden. Trevligt folk enligt mig. Olyckligtvis så gick deras ledare tragiskt bort för några år sedan. Och hans son och efterträdare försvann spårlöst. Så poggarna haft det riktigt svårt nu att hålla uppe modet de senaste åren. Men, livets murar höga är. Vad betyder det? Det är bara någonting som brukar säga här. Kom igen nu! Dansa! God morgon! Vad har du varit? På fest! Hela natten? Ja. Du skulle varit med, sopan. Jag har aldrig haft så kul i hela mitt liv. Det var magiskt. Vad kul att se dig så här glad. Ska du ha lite frukost då? Nej tack, jag är mätt. Vilken fest det måste ha varit. Prisa! Nu drar jag mig så nu måste du jobba! Ja, hen! Hey, grabbar! Han är rätt cool den där prisen, va? Jag gillar honom verkligen! Vi med! Killar! Påsen rör på sig! Påsen? Efter den! Hoppa upp på mina axlar! Okej? Okay. Varför flyr den ifrån oss? Jag vet inte. Den har aldrig gjort så. Vad heter det innan? Den kanske leder oss någonstans.
Det är han. Jag kan knappt tro det. Det passar perfekt. Tjena! Och det var då de berättade för mig att ja, den där blåa mössan var faktiskt min. Och att jag var efterträdare till poggarnas tron. Ja, bonden hade tydligen hittat mig när jag var liten. Och då hade väl den elaka rackaren tagit tillfälle i akt och gjort mig till hans slav. Poggarna förklarar här med dig till hövding över poggriket. Och vill därför ge dig den här pennan. Här. Det är en magisk penna.